Jag har ju börjat med de här jävla hängslena. Fan vad jag älskar hängslen. Mina byxor åker inte ner längre. Jag visade aldrig rumpan. Du är så himla skön. Nice! Jag fick 3 kills. Sonar detected, vad innebär det? Oh fuck, var det någon nära? Han är nere. Synd. Det var nära. Båda lagen dog. Ja, då vann de andra. De som sprang förbi. 8 kills då. Är det nere? Nej. Nej! Jag fick ju ner en! Hon healas in nu, coolare. Han är uppe exakt nu. De är där båda två. Kom mot mig nu, jag är rörd. Min sköld! Vänta, skit. Ja, du har en sköld, ja. Fast han är där uppe. Jag vet. I våran... Nej, i zonen! Jag fattar inte. Det är bara en kvar, Axel. Jag vet. Jag leder fight. Ja, jag dör nu. Ja, jag vann. Nice. Kom. Vet du vad hon gjorde? Nej. Hon måste ha sprungit ut och dött. Hans bästa skämtet är pappa bajs huvudet. Och så tittar han på mig så. Och så ska jag säga så. Va? Och han bara, nej! Och sen så, pappa bajs huvudet. Och så ska jag titta på honom. Va? Vad säger du? Han bara, nej! Så vi typ, han kom ju in en natt. Så här, när han brukar komma till vår säng på natten. Så kom han så la han sig i mitten. Så bara viskar han så. Och så låg Hanna så bredvid Hanna. Han bara, mamma bajs huvudet. Så började han så här kluckskratta. Så klockan var typ 2 på natten. För att Hanna hade så här. Han är ju bäst. Och så bara så här. Och sen så satt vi typ och låg vi och skrattade så här. Mitt i natten. Han bara, pappa bajs huvudet. Längtade du och fick fingret. Nej, det är en som kommer ut från utanför ringen. Precis vid mig. Tack Axel. Tack Axel. Du är fan bäst alltså. Jag behöver hjälp. Ja, jag kommer. Där. Kommer till dig David. Där.
Bloodhound också. Det är GG. Gå upp på taket. Fuckad. Så, gör vi. Uppe, där uppe. Han är kuken! Här, Axel! Kommer mot dig, kom in i ringen! Ja, lugn. Jo, vi får bara informera. Ta det lugnt, för fan! De kommer till dig. Ja! Nej! Jag trillar ner! Är det nere? Nice! Bra jobbat! Han tar Erik. Bara backa ner. Jag tror jag fick den killen också. Jag hade kunnat göra samma grej. Vi sa ju väldigt tydligt. Vi smyger, vi tittar vad de gör. Vi håller bak. Men grejen var så här. När jag tryckte på när de bara åker iväg. När jag tryckte... Det var jättebra när de bara åkte iväg. Ja. Absolut. Grejen var så här. Det kändes som att de visste att jag var där. Jag fick en stark förnimning. Rök aldrig gräs. Jag gick till polisen och anmälde mig för det här mordet, men det kändes som att de redan hade något på mig. Det här har jag aldrig gjort. Jag är så jävla orolig. Ja, men jag var ju så nära. Jag gick ju in på dem. Jag hade redan i min hjärna så bestämt att nu blir det ju en fight. Och sen så insåg jag ringen och så bara, det här är ju inget bra. Det var ju två andra som sa att det ska inte bli fight. Nu. Jag kan inte lyssna, jag stänger ju av. Men vi var ju också, sen så hade de upptäckte de ju inte dig, Kajen. Alltså, och sen så började jag skjuta dem i ryggen. Ja, det var också dumt. Det var flera rätt dåliga beslut ändå. Det var ett rad dåliga beslut. En rad dåliga beslut. Ja. Ledde till. Men vi fick skratta lite i alla fall. Vad skönt. Jag orkar. Ja. Hör ni? Jag träffar. Nere. Det är flera. Oj, vi är zonade. Ja, han är fan låg. Han är golvad. Nej, kuken. Jag skjuter den bakom så close. Två tingen. En med ner. Jag ljuger. Nice! Fart är här. Ja, vi måste ändå... Kommer du. Den här skölden är bruten. Så är det. Ja, bra. Snyggt, Gammis. Kommer till dem. Ja. Nej, ta inte skottet, sa jag. Ja. Vad fan. Ta ziplinen här. Du sa ja. Ja, vi har en hel del att göra. Jag hörde bara du ordet ja. Jag ska göra något. Jag skjuter. Jag hörde på ordet ja. Och vi borde köra ranked. Det är fan roligare. Du är roligare, Erik. Ja, men, i röven. Tack, David. Ja, det är. I röven jag är så roligast faktiskt. Jag vet inte hur jag ska tolka det. Alltså, såg ni det där de fedde dig? Ni kanske behöver en ny sån här egen server på Discord. Så kan du vara så rolig i röven du vill. We are inside the ring.
Oj, jävlar! Inside the ring. Yo. Håll, vi får lite koll ditåt. Ja. Där får vi hålla koll. Det var exakt det jag skulle peka, men jag pekade på himlen så det gick inte att pinga. Men röva! De skjuter hårt. Det går här nere. Ja, jag säger det. Oh. Jag tänkte inte ens skjuta på dem. Det gick ingen bra. David hänger. Jag träffar i alla fall ett skott. Ja. Kan du dö? Sitta här någonstans. Ja, där bakom. Snyggt. Åh, fitta! Nej! Intressant, så drar du hit den då, din lille. Nej men David, du kan inte... David! Satan, vad såg han och sköt. Alltså, vad höll du på med där? Ja, men jag blev ju skjuten i ryggen. Du kan inte börja reviva mig när de står och skjuter dig. Jag trodde faktiskt att vi var safe där bakom. Kanske inte hade gjort det bättre själv, men det var lite antiklimax när jag har typ 1 i HP och så kommer du och springer förbi mig och då skjuter de mig. Och sen så börjar du reviva mig så båda dör. Ser ni vad min klan heter om man går in? Toxic Pro 12-year-old heter den. Och ingen kan komma in. Jag tänkte att jag ville också ha en klan. Ja, definitivt. Du får ju givetvis mig i TTC. Det var lite för lång paus där emellan för att jag ska tro på det. Det var verkligen så här. Du får... just det, du får givetvis vara med i vården. David fiskar, han hette någonting. Jag satt och pillade med min, jag satt och pillade med min snus. Det var... Ja, synd. Sorry, Sigismund. Men det var inte du som drog hockeygrejen där, Erik? Jag drog en hockeygrej någonstans, men inte så nära dig. För att jag fick ju en hockeygrej på mig. Och så flög jag upp och så hade ingen cover längre. De sa bara... Jo, det var jag. De hade ju ingen... Nej, alltså jag stod ju på ett ställe som var såhär, plopp, säger det. Och sen så bara hoppade jag ut såhär, ja, hallå. Han restar sin kompis. Mm. Jag går och restar. Nej. Va? Jaha. Förlåt, jag skulle trycka på W men då kan jag trycka på E. Vart landar vi någonstans? Där både jag och Sigismund har markerat kan vara ett tips. Det är sista skottet nu. Åh, en down här! Bra, bra! Push! Pusha nu som fan, boys! Han har guld. Det gör inget, han dör ändå. Oh. Det är två! Både skottade. En är nere. Ja. En har guld. Båda har guld. Jag downar här. Ja, det är bara en kvar. Han ligger ner. Så ja. Nice. Alltså vilken execute på dem alltså. Ett sniper. Good job, och så bara snygg! Han är jättelåg. Fick flera skott. Och han är här. Tack och gud. Vart fanns det grejer jag kunde plocka? Upp, om vi går upp här och sen till höger. Sen har du ju hans kista här. Så. Ja, jag plockar den sista. Åh, snyggt. Bakom oss. Åh, snyggt. Han är så låg!
Han kommer runt där vid liket. Bra. Åh, oh, så gud. Snyggt spelat. Tack Jesper, tack Jesper. Jesper, hur många kills fick du? Va? 11. 7 kanske? Mm. Jag fick nog... jag kanske fick en, men fick den på slutet. Du fick det viktiga. Den viktigaste killen. Ja, det där var ju helt galet. Nice. Du kanske är bra som Wraith. Ja. Du får panik och så trycker du på alla andra. Få panik och så trycker du Q direkt. Det är det. Ja, det är ungefär så jag har sex. Det var faktiskt riktigt bra. Excellent. Time to destroy more opponents. David, vill du ha lite light ammo? Mm. Här får du. Light ammo here. Tack. Tack Axel. Tryck på Q eller vad du har för att det är osynligt. Eller så kan du bara dö. Tack Jesper. Jag tänkte faktiskt inte så långt. Vi kan ju tävla om depp. Mm, det är sant. Ungefär. Deppigaste hade ju varit du med mitt liv. The championship is ours. Den får mig inte ge mig. 5 av 5. Jag tycker att det här hoppet var inte riktigt jättebra av er. Ja, man skulle kunna beskriva dem suboptimalt, men jag vet inte om det är att tillskriva det för mycket credit. Tycker jag att ni ska lära er det här med hoppa. Vem hoppade? Det var Axel. Nere i jävla ishinken nu bara. Fuck det här. Ja, det. Jag vet inte, ska man behöva säga det här, men alltså vart man landar är ändå... Det har relevans för hur matchen går. Men jag ska trycka bort den. Jag har sagt att jag får klar och dräcker mjölk. Strålande beslut. Så jag gjorde... Sen kan du bara klicka på kontroll och så bara, men vänta nu, det tyckte jag på E. Jag vet att jag har fattat de bästa besluten alla gånger. Men jag kritiseras ju också för det. Ja, jag vägrar. Det där var ju inte ens ett beslut. Det var ju bara ett missklick. Varför hoppar jag där? Men jag drack ju mjölk och åt choklad. Ja. Jo. Men varför då? Ni får typ ringa 1-2 om ni hör att jag börjar typ tappa. Men kan vi inte bara ringa din fru? Eller kommer hon bara komma in och typ trycka ner ännu mer choklad i halsen? 1-2, det är Therese. Hej Therese, jag har en vän, han mår väldigt dåligt. Ja, vad har hänt? Han dricker mjölk. Han äter choklad. Vad som helst kan hända. Vad menar ni? Nej, vi har tydliga indicier på att när detta förekommer, då tappar han allt. Okej, nu kan ni komma. Reloading. Okej, jag är knockad. Look out, är det knockad? Kutt. Vilken var det? Vart? Här borta. Behöver hjälp! Han är under våningen. Han healar. Nej, jag är nere. Fitta! Jag vet. Nej, hon är... Executa mig! Hon är uppe! Där uppe! Igen, kom igen. Precis för mig, precis för mig. Tack så fan.
Nu! Där! Han pikade. Oh. Oh. Nice. En är nere. I downed the hostile. En är död. Alltså shit. Jag träffade allt. Jag träffade allt. Så himla äg. Nej. Vart är du då, Erik? Precis på dig. Oj! Det är lugnt. Ja, men alltså, bara hopp, om du hoppar rakt åt vänster, då kommer du komma fram efter de som hoppade lite innan och glider lite på snedden till det här stället. Och då kan du droppa ner och slå ner dem. Nej, okej. Jag vet inte. Jag lägger ner. Förlåt, jag ska inte vara grinig. Det är, okay. Inte, det är inte hela världen. Men jag ska hoppa framåt. Är du full och större igen? Inte tillräckligt full. Det är som en blomma som sprider ut sig. Eller vad ska man säga? Någon himla växt. Jag pratar samma. Ich habe ein Computergamen. Ah, si. Quiero una computergamen. Två nere. Du kanske kan klara lite grann, David, om du lugnar dig lite. Åh, oh, nej! Sorry. Nej! Jo! Vi visar oss inte. Vi visar oss inte. Och sen så när de öppnar dörren här. Var beredd nu när jag säger till, för de kommer komma här. Vi visar dig inte då. Nej. Men fattar. Han är ingen sköld. Du förstår verkligen inte. Jag menar han visar dig inte, nej. Och så går du och skjuter på den. Fast, han är alltså, låg, han måste vara låg. Nu får du lugna dig då. Men jag kanske grannar. Håll köper Axel! Jag hoppas att du dör! Men du kastade en granat in. Alltså de måste ju veta att vi var där eller något. Alltså det... Ja, för nej, de såg ju David. Orkar nej. Nej, de såg inte mig förrän jag började skjuta. Sen kastade de in granaten. Ja, och då dog vi på den totalt. Fast jag fick ju ner... Alltså han hade ingen sköld och var... Jag fick ner dem. Hade, jag, någon... alltså, hade du bara kunnat träffa ett enda skott, Axel, så hade du fått ner honom. Jag såg honom aldrig. Hur kan det vara så att han sprang in i dig om inte jag såg honom? Jag såg honom inte. Vet du vad, Axel? Kolla replayen. Ja, I'm not paranoid. I'm prepared. Jag fick ett kött. Hörrni! Är det folk? Vi kommer, Det är det folk här alltså. Vi är på väg. Oj. Knockade honom. Måste gilla. En var här. Nej, nej, där. Det är en till snubbe där borta. Han är till framför mig, alltså. Där. Eller vad fan är han? Åh, oh, men helvete! Yes. Men, äntligen. Hänger du med? Skapar ju en sköld. Som, och sen kan du springa, så du kan ju trycka på revive och sen kan du springa iväg. Ja. Och då ska... Ja. Ja. Jag tror det blir... Det är liksom på den nivån. Det ska få... Men... Introducing your champion. Bangalore är egentligen pissig. Alltså den där smågrejen är ju okej ibland, fast den är också sämst. Double timing är ju det bästa. För att man springer snabbare. Nej, den är bra för att hon säger voice line varje gång du skjuter. Fan.
hugget. Alltså det bästa är ju med det här att visa, ja det är ingen här, det är lugnt. Springer in, ser liksom inte att, jag tror att det är Erik, men ser du att det är såna röda fotspår, eller liksom spår då? Och jag bara säger, jaha, det är en annan människa här inne också. Ja, men det var verkligen så. Och sen, det är lugnt, och så vi springer in här. Ja. Ja, jag hör. Uppskattar skjuta. Du menar de två som åker här? Ta det. En kommer ner, en kom upp. Det är alltså två lag här. Hitta, jag hittar vapen. Och är ni båda nere? Jag drog i min zipline och råkade hoppa ner. Utanför kartan. Fan, katten då.